Här är vår instegslösning för trådlös fjärrstyrning med nödstopp och den här kallas för UR-serien. UR-serien består av en sändare och en mottagare. Och som sändare finns det möjlighet att beställa med två eller fyra knappar. Sändaren är då laddningsbar och som ni ser här så är den då i sin laddningsstation. Och om man tar bort den ur laddningsstationen då så kan man se att den här har fyra knappar. Den har också en knapp här som är grön som kan användas för ljudsignal. Så att man till exempel kan påkalla uppmärksamheten om man vill köra en travers till exempel. De här sändarna de uppfyller en rad olika direktiv, till exempel PLD kategori 3. Och för en fullständig förteckning över vilka maskindirektiv de uppfyller så tittar du på vår hemsida www.induwireless.com. Driftstiden för den här är ungefär 25 timmar och dess räckvidd är 230-600 meter. Och då brukar vi säga 230 meter på industri och 600 meter vid fri sikt. Och det går att förlänga räckvidden ytterligare med en repeater. Och den gör att räckvidden ungefär fördubblas. På sändaren finns också ett nödstopp. Och när nödstoppsknappen aktiveras, då dras de två säkerhetsreläerna i mottagaren. Och tack vare att det då är dubbla reläer här så är det en hög säkerhet just i själva nödstoppsfunktionen. Om kommunikationen mellan sändare och mottagare av någon anledning skulle brytas, till exempel att batteriet tar slut i sändaren utan att operatören lägger märke till det, ja, då deaktiveras mottagarens alla funktioner på en gång och processen nödstoppas. Identiteten för sändaren sitter i det här gröna chippet på framsidan och det gör att man kan byta till en annan sändare väldigt snabbt om man skulle få någon form av problem. Med sändarna så följer också etiketter för att märka upp tydligt vilka funktioner som respektive knapp har. De här knapparna de kan vara en- eller tvåstegsknappar för till exempel hel- eller halvfart, men du kan också beställa som vred om det passar bättre i din applikation. Den här sändaren kan antingen beställas med bältesklips eller halsrem till exempel, beroende på hur man vill bära själva enheten. Mottagaren till UR-sändaren den har sex stycken reläer samt säkerhetsreläer. Och dessutom så finns det då relä för den här ljus- eller ljudvarningsfunktionen som sändaren har i sin gröna knapp. Den här är IP65-klassad och den har då antenn. Finns att beställa även utan antenn. Och i botten på enheten så finns det möjlighet att beställa med ytterligare kabelgenomföringar. Mottagarna finns för olika spänningsmatningar, till exempel 12-24 volt, 24-48 volt eller 15-230 volt AC, beroende på hur du vill koppla in enheten. På insidan utav locket då så finns det också en komplett inkopplingsanvisning. För mer information om de här produkterna, besök gärna vår hemsida www.induwireless.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade!